snickare för Simonsson. Vi kände väl att ett traditionellt spadtag med en spade i jorden inte var riktigt vad vi kände passade för Simonsson. Utan vi har försökt att hitta en annan symbolik. Och vi som jobbar med projektet värnar mycket om historien och karaktären och själen i fabriken. Det här stora flygfotot visar fabriken från mitten av 30-talet, en underbar bild. Men samtidigt så går vi nu från historien in i framtiden. Och vi vill med denna ceremoni, eller Kjell, Ulf och Lena som ska utföra det hela, vill med denna ceremoni visa hur vi tar steget ur historien och sen öppnar upp nya Simonsland. Och öppnar upp kommer vi göra bokstavligt talat. Och det öppnar vi upp mot staden, vi öppnar upp det mot Bråsan, vi öppnar upp det mot Norden, Europa och världen. Och samtidigt öppnar vi upp fabriken med nytt dagsljus. Så jag säger varsågoda till Ulf, Lena och Kjell.